Pro, comunque, comunque. Pro! Come la si installò? YOLO! Hello guys! Hello, me and Santa B. Okay, nice. Nice, nice dude. Jag borde nog muta dig. Nej, det får du inte. Men vi välkomnar er till en ny video, gott folk. YouTube. Och idag kör vi på Dedus 2. Det var fan en grabbe. I think it's safe. Jag laggar. Nej. Jo, alltid när jag spelar in. Jag laggar ingenting förut. Wow. The shit mid. Han är ju crazy. Yes! En fralla! Klamma till en kille. Sista korta. Ja, du. En fralla. Ja då! Två stycken! Nej. Se någon. Rip dig. John, nu får jättegärna lämna like-videon. Önner väl se mer. Ja, det där är en klassiker man drar i början. Men, ja. Annars ska det här gå som... bra som möjligt. Så bra som möjligt. Dust 2, det är liksom den banan är känd för mycket ruskis och mycket cheats. Så, oj, vilken bra smak. Vi får se om vi slipper det. Jag tror det kan bli en B där. Åh, nu nejde jag. Jag klonkade någon med min nade. Och där kanske på mid. Gud, har du flash? Har du flash? Ja. Oh wow wow wow! Shit, det där var dåligt. Vänster sida, vänster sida. Victor, det är 2 mot 4. Ja, 3 korta. Det är det är bara han där inne. Åh, din polare är uppe på A-site. Ah, synd, du kan ta det. 1 in 8. Den här kommer lower. Hej, Clover. Det är inte git heller. Ja, gå för det. YOLO. Noll kit. Kom igen! Bra! Vad fan sitter han där? Save. Ja, save. Akta nödsen. Men det är bra ändå. Ser jag till det? Nej, jag tar det. Vad får du inte mag? 7, oh my god! Nice. Shit. Okej, we should buy again. Victor, droppa med en mag. Magdarita. Ska jag också köra mag då, eller? Ja. Ja, då kit. Go for A. I'll go be alone. Men du kan komma av och... Nej, jag ska inte... It's Warlock, man! Vi får se hur det går. Dust 2 är en liten sån här bana som kan vara svår att... ...göra. Hur bra är det? Nice, jag flashar Victor. Too long. Purple, go away. Too long, one AVP, one scout. Folk mid. Han är low! Bra! En upper! Only one more sight! Only one more sight! I think. Maybe. En var i mid var fortfarande. Ja. Fast upper mid maybe. Long. Yeah. The fuse. Defuse! Du har kit, Victor. Nice, well played, guys. Nice. Oh, jag träffar den där pojken, alltså. Ja, fan bra. Nice. Fan vad fin. Jag har 84 på den här pojken. Back on track! Kom igen nu, boys. Nu vinner vi det här. Ja, just det. Jag fick ju mina 2 kills. Och varför köpte jag en Dog Laters? Okej, kit kan jag bra. Han går bete. Purple, kan du droppa mig? Thank you.
Jag har köpt en till flash, har du. Why you looking short when one player is short? What the fuck? What? Fusk. Jag bara knäppte en grabb genom smoken. Vad tycker du om det eller? Vad tycker du om det eller? Fucking sit near. Men det där... Douglas än allihopa. Ja men vad fint, då lär mig ju dra en ekologisk den här rundan. Ja men alltså fan, det här rullar ju på eller? Vad säger man? Ja. Ja. Det fanns han. Ja då är vi två, i alla fall. Två med. Och det snöar ut också. Är det mycket snöstöd eller? Nej, jag tror det mesta smälter bort. Skämtar du? Ja. Här är fan tvärtom typ. Här är så pass. Alltså, vi bor ju ändå liksom typ, ja, typ en kvart från varandra så det är... Kolla ut för fönstret, alldeles. Ja, det är rätt. Woo! Table mid. Men åh, han är jättelåg. Men... Nej, det mesta smälter bort faktiskt. Oh du. Fan sant alltså. Nice. Det är sant det jag säger. Oh my god! From mid. For, yeah. Nej, ah nej, sure. Shit, jag bara, Nöjtski. Jag bara, vad fan blev jag skjuten ifrån? Vad blev jag skjuten? Vi kopar. Let's buy. Okej, nu gott folk, ni som kollar på den här videon. Nu ska jag visa er hur man kan ta ut snubben i mid med en AWP utan att dö. Look now. Man smokar sådär först. Nu kom, de ser inte att det är smokar sådär. Kolla nu, kolla nu. Okej, eller så dör man ändå. Eller så dör man jättebra. Fast då min fråga till grabben. Varför håller han en smoke? Ja, då kanske man tänker så här. Han är smart. Okej, okay, det kommer vara. It's a, it's a, it's a. Two or, nej, three long. Or four long, maybe. Ja, det är fan tvek om det ska gå för oss. Men den här taktiken brukar faktiskt funka. Så testa den där. T-spawnen. Det är tre på sig, T-spawnen. Jag undrar vilken sida han har på. Cool är han i alla fall. Shot. One shot. CT. Åh, han hoppade ut där alltså. Såg jag inte det. Eco rush long. Purple drop pistols. Jag kör fan Douglas man. Purple, kan du droppa mig samtidigt? Nice. Oh. Oh. Thank you. Ja, ni får sig typ. Jag köpte en blue. Han blev knäppt i luften. Jag ser ingenting. Jag ser ingenting. Jag är vitare än ett fucking vitt lakan. Flash on B, I think. Ja du, ah nej! 2B, 2B. Åh, jag fan en AK här. Ni kan ju ta det lätt. Okej, lätt är väl. Åh, nice. Jo, ni kan ta det, ni kan ta det. Eller ska ni säga? Kan ju köpa nästa runda. Nej, det är tvek. Okej, go for it, go for it, come on. Nice. Ja, han är ju någonstans på site. You got smoke. Kino. Har du? Car. Nej, vad? Var det bara, det såg ut som att skottet kom på huvudet. Vi såg det, kolla de där kulorna, de gick seriöst en cirkel. Oh wow. Nej, du skulle dock ha försökt klicka där, men vad fan. Ja, men vad fan, det där var ju jätte hello. Ja, det är ju true brand. Ja, det är väl bara jag som är dålig. Vi gör ett till försök med den här smoken. Om du vet att alla har gått över. Och grabben! Är du skudad eller? Nej. Åh, du, en lång. One lång.
Han är close, vad fan! Fuck det här, I'm out alltså. One close. I wanna run away. Jag ser fan ingenting. Någon av er flashade ju jätteidiotiskt. Nej, det var... Flashed! Wait for me, wait for me. Where is he? Where? Sight. Ja, okej. Vänta, vem fan var det som flashade där? Jag vart ju vitare än ett lakan. Ja, tyst. Die. I got kit. Nej, du dör! Nej! Alltså, vad? Dude, flash! So late! Dude, who flash? Okej, okay, men det var bäda mig, alltså. Fan, jag blev så stressad av tiden, alltså. Fan! Nu slutar vi hålla på så där. Det började ju bättre om man säger så. Oh my god, stop that. Fuck. Shit, de kommer här. People mid. Oh, jag är great, jag kommer där. Hejdå! Så jag tycker vi får ju ändå liksom, alltså vi förlorar oss en vän och sånt där. Vi har gjort det 2 gånger liksom. Så det... Det här har vi. Sen att alla ska hålla på och flama lite mycket, det är ju tråkigt. Alltså savea. Men alltså grejen... Please save. Vi har ju liksom, jag har 3 KB, vi skulle ju kunna köpa. Ja, jag har 1 och 5 typ, eller vad jag? Nej, ja, vi skulle kunna köpa, men det är... Nej, grön behöver alla ha. Seva, Viktor. Ja, bra, det gör det, men Lil däremot, vad fan gör han? Ja, men den här banan är ju känd som en T-bana då. Så det är väl bara att tänka positivt att vi i alla fall har 3 runder. Ja, förra matchen gick ju lite bananas, som man säger så. Det var ju en warm-up. Ja, det var en warm-up. Dålig bortförklaring egentligen. Vi räcker du ens? Nej. Nej. Jävla fan vad jag fick cash. Typ 3 lax. 3,4. I can go A. Eller Victor, I go B with the orange. Okej, Victor, kolla. Boost upp mig här. Kom. Window. Ställ dig. Där, precis där. Hoppa. Okej, bra. Alltså det här är så bra. Det är så bra. Vänta. De flashar mid. Ja, håll mid. Står ju sämsta. Se till att de kommer ut mid också. Stå långt. Bomben, ja. Så. Men fuck det. Bomben är långt, men nu ja, går vi. Ja. Oh my god. Save. Om inte vi får någon nice frallo nu. Och en bil. Electron 3A. En är jätteskadad. Nej, det var han inte tydligen. Han är kvar. Nej! Åh, fan. Jag har 7 och 6 alltså. Va? Ja. Vad jävlar. Don't buy. Victor, droppa Douglas. Vad har vi det? Här. Smoke A, stack A. Vi boost short. Kom on. I smoke mid. Kom upp här, nu kör vi, kom igen nu! Come on guys, come on! Han blir uppbussad short, men han går ändå till A-site. Känns lite legit. Nice. Okej, han höll vidare. One long. Too long, I think. Runner M. Oh my god! Ta vapen där bara. Fucking shit! What do you leave?
do you mean? Alltså kolla vad han flamar. Och nej, lag. Han har ju typ alla tre poäng över oss alla. Bra, en är lång, lång. Den har uppe min, yes. Nej! Skjuta den i ryggen. Bra, lången kommer komma nu. Bra! Kom igen, var sista då? Vänta. Ja, ja! Woo! Yes. You're fucking shit. Thank you, man. Jag tror inte jag menar dig då. Nej, men vad fan. Nej, det var fint alltså. Tack. Tack så mycket. We're wasting time, come on. Jag vill fan inte riskera att dö. Däremot ska jag pika här. Kolla när han kommer ut av mig, jag kommer bara... Tyst, kommer han igenomför mig. Så kommer han ut där! Long. Nice. Jag håller mid, han då håller. Okej, okay, ja, det är bara... Oh, sorry guys. Så de dör jättetidigt. Jag vet. Ja, det är jag. Nice! En till sight! Ja, han är slope. Oh du, han är low! Eller om inte jag, jag tror inte jag träffar honom. Yes! Nej, nej, den där korten! Vad fan ska de gömma sig bakom? Han har inte plant den, så du vet. Han var korten. AK ligger där borta. Han gömde sig bakom trappan liksom, som en riktig jävla BOG alltså. BOG. Alltså. Han smokade korta med höger. Du laggar. Ja, jag vet. Men det är coolt. Nej! 44! Alltså, fuck! Det här var så snyggt, alltså. Det var, du vet, det var typ såhär 5-2, alltså. Nej, det var det inte. Det var typ 4. Men ändå, fan. Nej, det var close, alltså. Alltså, vi är nära! Jag känner, alltså, visst. De har 9 runder, men ändå alltså. Vi losar så jävla onödiga runder bara för de där dör på A jag lövlar typ. Och du och jag måste gå för retake. Ja. Alltså grejen är att jag tror bara vi behöver hålla, alltså vi behöver få fler enters bak. Bamboo box. So long. Ja, de är ju lång igen. Ja, flash long. Flashing long. Okej. Okay. I'm holding short. Stor blue box. En är CT. Det är bara rota. Du har fast lång. Nice. Du har den, jag har den. Nice. Håll sete. Nice, håll fint. Pungkula, jag pungar dig. Du försöker pika med den. Nej, alltså fan. Kom igen nu! Ja, vi är båda AV, alltså, men... Sagor, you wanna change with M4? Det är, jag vet att vi kan inte retake om vi båda... Can I go A again? Nice. Ja, du går inte B då? Nej. Trodde du var lojal till mig? Jag är inte så lojal. Okej, det kommer då smokar ju... Nej, det var jag. Tror jag. Jag tror fan... De smokade CT. Gjorde de? Eller? Nej, det kanske var din. Ja, det kan vara min. Men jag tror fan... Jag håller CT ifall han kommer bakom mig. Fan, jag gör det. Jag tror fan det blir B, alltså. Nej, fuck. De har inte varit där på ett. Lower. Håll bara... Alltså, pusha inte någon B eller någonting. Don't push B. No purple! Alltså, jag visste det. Mid! Bra, alltså. Shit, jag var nära på... Jag väntar på er. Short, maybe. De är inne, Victor. De är inne. Nej, så... Ja, de... en är box och en är...
Uppe, du vet. Stora lådan till vänster. Ja, de är fan tre pers, ja. Två i höger sida. Bra, Samuel. En står, du vet de här dubbla lådorna som finns precis utanför tunneln. En där, exakt där. Det är någon platå. En är kvar, han var kvar. Ja, alltså det är fan. Förlorar vi inte på A, förlorar vi på B, alltså. Men det är så jävla slapy. Det är bättre alltså, att jag sa till Lila, don't push eller så här. Och så pushar så gör han det ändå. Force by A, kom B med mig. Force by A, kom B. Ja, men jag tycker det är så dumt att pusha B, seriöst. Ja, men han pushade B, det vet jag. Jag vet, alltså det är så tråkigt att folk gör sånt. Aj, jag är läggad. Jag tror helt seriöst som inte går B. Kolla, nu är det flash långa liksom. Long. Okej. Boost me, please. Åh, oh, men kul grabb! Kolla ner lower liksom. City. Help me city. Pit. Bra, Samuel. Jag är så jävla tiltad på den här mappen. Det blir jag hela tiden. I'm white. Telefon på alla nu, boys. Kom igen, en i alla fall. Det är ju skit den där lilla. Vi har bomb. De är slopp. Har vi bomb? Nej. Det är fan lång också. Vi har visst bomb. Really? Ja, den låg där. Vad fan, men jag visste inte att den låg där. Tjus. Va, tog den där? Nej. Det var en AV. Jag hörde inte den. Alltså det är så jävla alltså det är dåligt av oss, alltså på riktigt. För vi har typ mer frags än vad de har. Alltså nej, seriöst, jo men typ, alltså nästan. Jag har lika många. Ja, jag har fan lika många. Och alltså jag tycker fan vi ska ha det alltså. Kör B faktiskt. Vi kan rush B. We have a pretty nice bomb. Yeah. Sagor, take the bomb and rush B with us. Come on guys, fast. Det här, alltså det här har vi, kom igen nu. Just rushing. Your mother suck my dick. rush. Nej, alltså jag vill inte. To the left. Aldrig, alltså jag vill inte dö. Det är till vänster igen. Han var ju till vänster, va? Plant. Don't push. Va? Alltså han knäpper mig bakom väggen. Oh my god. Ja, din polare är i mitt. Alltså, fan. Nice. Nej, det var inte nice. Play time. He's the few. Shit. Face. Oh. Grabben! Hallå! Varför gjorde han slash? Varför slash han? Why did you slash? Not stab. What the fuck, alltså. Ja, min polare började skriva till mig mitt i allt på. Jävla skitmarsch det var igår. Jag bara, men okej, men nu är det mitt uppe i en fight. Fan. Det räknas inte då, alltså. För fan, alltså. Han håller ju sig inte till tid. Ja, teckna en tåg lång. Flash ut mig, mannen. Go long, fast, everyone. Flashar du mig så... Nej, gå inte själv, gå inte. De har en AV nu. AVP? Ja, det var den kniven. Han fick en knivkill på idioten. Nej, fan. Där ligger inte huvudet. Ja, det är fan, det är lite mycket flaming där gamen tycker jag. Ja, det är alltså. Men alltså jag känner så här, även om vi inte vinner, jag lägger upp det ändå för folk skriver till mig att du lägger upp när du vinner, det är inte kul. Men då känner jag så här får fan, ni. Men vad fan? Så här kan det se ut ett game när man förlorar också, så får man inte, bara se när jag vinner. Fucking bitch. Fucking bitch, 7-12. Men det är liksom... Flash inte, jag fan går för det. Oh my god.
Samuel! Nice! Fan, inga flashes, vad fan jag... Men, det är din grabb där ute, din grabb där ute, Victor! Men kan de lägga ner med sina kick 12-åringar? You try to kick me, I kick you, and kill me. What the fuck? Please, play. Fucking shit. Stop playing, let's go, please. I'll kill you. Oh, han är taggad, tror jag. Nej, han fick mig. Åh, oh, 70 på honom, 70 på honom. Nice, come on guys. Alltså, jag kan ju försöka någonting i alla fall, alltså det är... Nice, kom igen. Jävlar du, det är exempel. 2v2, kom igen. Vad hoppar du in i mig för? Alltså, kör bara någon sajt, eller typ kör typ mid. Gå typ mid till B. De har ju säkert typ en BNA eller någonting, då är det bara att komma och smyga bakom. Ja, eller så går man... Eller så pushar man korta som han gjorde. Ja, det kan folk spela. Folk spelar så konstigt ibland alltså. Inhuman reaction. Ska vi, jag tycker vi borde köra typ ut snabbt lång bara. Can we go long fast, please? Fast. We can still make a tie or something. Force by. All you have to do is believe. Ja, med du. Jävlar du, den där flashen flög upp långt. Han är jätteskadad. Minus 88 på en. Men åh, varför följer inte vårt lag med ut då? Får man ju fan fråga. Oh my god! What is this fucking shit? No rush with me. Han pushar dig. Åh, jag vet. Ja. Men alltså, jag går ut och pikar våran polare och så har vi två som springer ut mid liksom. Bara, vad i helvete? Men alltså, det är ett lag som inte lyssnar. Det går aldrig. Det gick bra. Rush B. Det gick bra på sitt. Rush B. Vi ska smoka mid så ingen dör. Dör säkert ändå. Igen och smoka. Nej, gå in. Det är gott där i vårt lag. De vågar inte göra shit. Fuck you guys, you don't dare to do shit. Flashar ut. Han står ju där. Nice. Jag pushar lången också. Åh du, aah! Alltså, jag pallar inte vad jag nice, tillfällde nice. Alltså. En T-spawn också. Jag har ju det, kom igen. En T-spawn. Go in B. Han kommer där, åh nej. Han blir wallbangad på riktigt. En T-spawn och en C-spawn. Åh, just det. Fuck, jag har dör från mörka! Oj. Oj, sa. Oh, okej, okay, men gott folk. Ja, vet du vad? Det var ju väldigt kul game för mig. Alltså, jag lägger upp det ändå för man vinner faktiskt inte alla games. Det vet ni själva. Man förlorar ibland också. Och det kan vara bra för er att se liksom hur, eller roligt ändå lite, hur ser för er hur det ser ut när jag får ett game. Nu kanske? Nej, jag vet fan om det är D-Rank. Kanske är D-Rank till och med. Nej. Så ja, tack för att ni kollade på videon. Om du tyckte den är bra, rolig, glöm inte att gilla, kommentera. Så syns vi nästa video. Ha det bra, och hej då!